ovanligt att människor och ungdomar blir skjutna. Och en del blir mördade, en del blir skadade, och det är naturligtvis allvarligt. Men vi har en plan som vi jobbar efter, och vi har ett väldigt gott samarbete med kommunen i Göteborg, historiskt polisen. Och det kommer vi fortsätta med nu. Vad kan kommunledningen göra? Ja, de får fundera själva vad de ska göra. Alltså, det var inget beslutsmöte idag, utan vi gav en bild av läget som finns. Och vår bedömning är att det finns ett gott samarbete. Inom polisen är vi alltid angelägna om, när det är svåra situationer, att vi inte ska växla organisation, utan vi ska ha samma organisation, men vi ska växa i organisationen. Och det har vi framfört idag. Vi tycker att det finns en bra grogrund för samarbete, men det behövs... Vi behöver växa i den, och det kommer vi göra med förstärkningar, men de har att fundera kring sin egen logistik i de här frågorna. Finns det några konkreta resultat? Alltså, vi har inte fattat några beslut tillsammans där uppe idag, utan vi har lämnat information och nu får kommunstyrelsen hantera det. Är det ytterligare förstärkningar på väg alltså? Alltså, vi har ett samarbete hela tiden här med Rikspolisstyrelsen och Rikskriminalpolisen. Och i den mån vi bedömer att vi behöver resurser, så får vi de resurserna i dagsläget. Vad kan du säga om utredningsläget? Ja, när det gäller... det är ett antal händelser, och det är olika läge i olika utredningar. Man kan säga att vi har en ganska god bild om vad det är som har hänt och varför i de flesta av de här skjutningarna. Men det är förundersökningar som pågår, och vi kan inte gå ut och berätta om vad det är vi vet då, utan vår önskan är nu att få jobba dels med förebyggande åtgärder att förhindra ytterligare skjutningar, men det andra är naturligtvis att komma fram i utredningen här. Det är att lagföra de gärningsmän som finns där ute. Och till det är det väldigt viktigt, vilket vi har framfört idag till kommunen, att det finns en vilja hos invånarna att berätta för oss vad de vet. Vi kan inte lagföra gärningsmän på underrättsuppgifter. Vi kan agera för att förhindra en del saker på underrättsuppgifter. Men när det gäller lagföring, så är vi jätteintresserade av att de som har sett och vet något ger sig till känna och berättar det för oss. Har ni fått höra någonting tillräckligt mycket från allmänheten? Nej, det har vi inte. Det finns, är vi helt övertygade om, människor och invånare där ute som vet saker som skulle kunna göra till att vi skulle kunna lagföra de här gärningsmännen. Men är det att ni inte får in tips, eller att de ni pratar med inte berättar? Det är nog både och. Och framförallt så är det att vi vill att fler människor ska berätta för oss om vad de har sett. Har ni utpekade gärningsmän? Nej, i så fall hade vi nog agerat på det. Hur går ni vidare nu? Ja, alltså, kriminalpolisarbete kännetecknas av två saker. Det är uthållighet och långsiktighet, och det är det vi kommer att jobba med. Vi ger inte upp i något läge på de här situationerna som har uppstått, utan vi kommer att jobba vidare stenhårt i de utredningar som pågår. Vilken sorts uthållighet har politikerna gett er, så att säga? Hur länge kan de vänta, tycker du? Eller säger de till er? Alltså, det samtalet vi har fört där uppe är inte av den arten att jag kan göra någon sorts bedömning av det, utan syftet var att informera varandra och att få en gemensam lägesbild, och sen att vi i våra respektive ansvarsområden kan agera. Men har du en önskelista där gentemot kommunen? Vi har framfört i stort att vi tycker att vi har ett bra samarbete, att det finns bra uppborrade kanaler för många saker. Vi tycker att det är väldigt positivt att de nu på Hisingen på flera ställen har öppnat upp för invånarna att de kan komma till företrädare för kommunen, men också till oss inom polisen, och dela med sig av sin oro, eller inte minst kanske ge oss vittnesuppgifter. Du, det kommer krav om skärpt lagstiftning för vapeninnehav och vapenbrott. Vad har polisen för åsikter om här? Ja, vi har ju alltid haft åsikter i den här frågan. För mig då, som ansvarig för verksamheten här, så är det egentligen väldigt enkelt. Vi vill att det ska finnas ett klart samband med det att man blir påträffad med ett vapen och att man blir gripen, man blir anhållen, man blir häktad och man blir lagförd omedelbart. Och att man får då ett straff för detta som innebär frihetsberövande. Och kan vi komma dit i större utsträckning än vi har gjort idag, då är vi nöjda med. Huruvida det är lagstiftningsförändringar som behöver göras ytterligare, eller om det är praxis som behöver förändras, det är för mig egalt. Jag vill ha effekten att man ska bli avskräckt att bära vapen på gatan. Det är det viktiga. Men vad krävs för det då?
Ja, det krävs att både att vi börjar tillämpa praxis på ett sådant sätt och eventuella lagförändringar. Men vi måste komma dit och där är vi inte idag. Claes Friberg, får jag höra med dig. Att få tag på de gärningsmännen som har gjort de här skjutningarna eller utfört de här skjutningarna. Och där är vi väldigt intresserade av att få in vittnesuppgifter i de olika ärendena som har skett. Att de som har sett något, att de ger sig till känna och berättar för oss. För vi kan bara lagföra och sätta folk i fängelse om vi har stabila vittnesuppgifter. Vilka resurser har ni? Ja, absolut. Det är så vi jobbar för att motverka att det här ska hända igen då. Men vi kan inte lämna några garantier. Vi försöker nu samla ihop mer resurser från vår egen myndighet i Göteborg och utifrån Göteborg. Men också från till exempel Rikskriminalpolisen som vi har begärt och fått resurser för att kunna jobba i de här frågorna. Jag vill inte uttala mig om några kopplingar. En del av de skjutningarna vi haft i Göteborg finns det olika kopplingar. Men just i Hammarkullen och annat vill jag inte uttala mig, utan där vill jag att vi kan jobba vidare i våra förundersökningar. Tack. Tack själv. Däremot är ju den kunskapen en nyckel för att komma fram och få se hur man ska förhindra fortsatta skjutningar. Men det kan aldrig vara en förmedlande omställning. När det gäller vapenlagstiftningen så kan jag nog säga att det var väl det som polisen tydligast tyckte jag framförde till politiken. Det är ohållbart med en lagstiftning som inte gör att det finns kännbara försvaret för den som helhet. Skarpladdade vapen. Den uppfattningen delar vi i Göteborg. I den rödgröna majoriteten har också skrivit en idag. Där vi ställer frågan till Beatrice Ask, som är den politiker som faktiskt har förhållat den här lagstiftningen. Nu vill vi se resultat. Nu vill vi se en lagstiftning som faktiskt fungerar för att polisen ska få de verktyg som behövs. Och dessutom den polisiära lösningen är en sak. Den politiska har också en grund i ökad segregation, både i Göteborg och i hela det svenska samhället. Som vi ser så tydligt som ett resultat av den förra ekonomiska politiken. Segregationen fanns innan och den var allvarlig i Göteborg. Den har förstärkts under de senaste åren. Som ett resultat av en som inte har tagit de sociala sociala förutsättningarna för fortsatt satsning på till exempel skola, omsorg och den delen som vi vet gör att man kan förebygga och inte bara finnas till. Frågan som David? Jo, förutom självvårdsutgiftning så har ju de rödgröna partierna idag föreslagit att polisen ska få ökade befogenheter vad gäller telefonavlyssning. Vilka ökade befogenheter är det ni tänker er då? Polisen har stora befogenheter vad gäller telefonavlyssning. Om jag förstått idag när jag har samtalat med polisen så är detta ett medel som har gett om framgång i deras arbete mot den grova kriminella eller organiserade kriminalitet. Och vi tycker att det bör fortsätta, vi bör se om det finns ytterligare möjligheter. Vi är inte de som sitter på justitiedepartementet, men vi önskar att det här måste, om detta är ett medel som polisen önskar, så är vi beredda att vara med och stärka upp det. Vill polisen ha ökat? Man säger att detta har varit ett verksamt medel och vi tycker att det är någonting som de har tagit. Jag förstår att om de tycker att det har varit ett verksamt medel. Det kom inte fram till idag. Nej, men hur kan man då komma fram till att man behöver utöka om det redan är ett verksamt medel? Det är ju ändå ganska allvarligt intrång i den personliga integriteten att utöka möjligheterna till telefonavlyssning. Som jag har förstått det så hänger detta samman just med vapenlagstiftningen. Påföljden för vapenbrott är utrymme för telefonavlyssning att fullfölja när man har drivit en person att skärpa bort på stan. Eftersom påföljden är så låg straffrättsligt så kan inte polisen då använda den lagstiftning som finns
med telefonavlyssning som man hade haft om straffskalan har varit högre. Jag tror att den går i ett år eller något liknande. Jag är osäker på juridiken där. Men det var det sammanhanget mellan det låga straffvärdet för vapenbrott som polisen har sett att det är utom en person av vapen. Du skulle behöva följa den personens telefontrafik, så har man inte den möjligheten just med utgångspunkt i för att vapenbrott. Men då är det kanske bättre att skärpa lagstiftningen mot vapenbrott istället för att gå bakom. Det är det som är vår poäng här. Och så att det som står här om telefonavlyssning, det gäller alltså inte längre. Ja, det gäller. För det första så vill vi fokusera på att vi måste ha en skärpt vapenlagstiftning. Vi måste ha tuffare straff. Vi vet att det idag inte är så att man, precis som Darío beskriver det, om man har ett innehav att man blir dumt omedelbart, att polisens möjlighet att jobba i frågan blir mindre på det sättet eftersom det är så korta straff. Det samtalet tänker vi föra när regeringen och förhoppningsvis Beatrice Ask. Vad som är absolut viktigt att göra först, vi kommer att komma tillbaka till när jag tycker att frågorna är absolut intressanta. Då har vi det som det är. Vi friskar, och det är bara det det gäller, inget annat. Mats? Vi har ett bra fungerande samarbete med många av de ideella organisationerna och ideella stadsdelar. Och jag tror att vi måste också öppna för att prata och använda de som inte alltid gillar till 100%, utan få en dialog och använda alla krafter som går i den riktningen så att man får en lugn tillvaro i stadsdelen för alla de göteborgare som faktiskt kräver det utav oss. De vill ha trygghet i sina stadsdelar, de vill kunna gå ut. Hemtjänsten vill kunna gå ut och se till att de gamla får den hjälp de behöver ha. Och då vill inte jag avgränsa och säga att de där organisationerna har vi tidigare dålig erfarenhet av. Utan att vi får nog vara öppna för att prata med väldigt många. Det finns väldigt många goda exempel i alla stadsdelar som gör ett otroligt gott arbete för att hålla ihop sig. Några fler frågor? Enskilda intervjuer sen förhoppningsvis. Jag frågar, så fanns det något konkret av något som kommunen ska göra? Man kan väl säga att det som vi rörde oss om, det var när vi pratade till exempel skolan. Polisen beskrev en täta relation när det finns mellan kriminella gäng och narkotika. Man både lever av det och man använder sig av det. Men man säljer det naturligtvis också då. Polisen i Göteborg har haft kontakt med rektorer och informerat om situationen. Där tror vi, när vi får den konkreta frågan, att staden kan vara ännu mer aktiv att vara med ute på skolorna, att diskutera narkotika, också där avglorifiera droger, marijuana, cannabis, vad det nu är för någonting, som också håller på att få en allt större acceptans i det göteborgska samhället. Vi måste se till att göra det tillsammans med polisen som har varit på skolan. En sån konkret fråga som ställs. Jonas? Ja, nu har man ju några öppna hus i Biskopsgården och jag tänker mig att det kan vara bra på flera ställen. Och det var ett konkret önskemål från polisen att man kan samarbeta kring detta. Att det finns närvaro både från kommun och polis. Det är enskilda och grupper kan vända sig, tillfälle att samtala, prata om det kan inte bli man kan ta. Om man kallar det medborgarråd eller medborgarkontor eller något sånt. Men det är i alla fall ett tillfälle för att släppa loss och organisera stadsdelarnas egna krafter. Till skillnad från vad man hamnade i Backa ett tag där det fanns en utövning misstro mot polis och andra myndigheter, så har vi inte den situationen i andra stadsdelar. Inte i Biskopsgården, inte i övrigt heller. Och vi ska ju tillsammans förstås undvika att hamna där. För den organiserade brottsligheten har allt intresse av att det finns en skepsis mot myndigheter. Och det ska vi inte bidra till genom att agera klokt. Utan det var ett konkret önskemål från polisens sida. De med polisen skapar öppna fora så att medborgarna har platser att träffas. Ja, då fanns det önskemål om separat intervju eller något övrigt, så avslutar vi presskonferensen. Ja, det är en del. Tack.